med årets talare Olof Rolander. Hej Olof. Tjena. Du har skrivit en bok som heter Det blir alltid som man har tänkt sig. Mm. Vill du berätta lite om den? Ja, det är ju en titel som är ganska skruvad, om man säger så. Jag försökte skapa en titel som skulle få folk att tänka till lite. Mm. Och när man hör det här ordet, det blir aldrig som man tänkt sig, det är det de flesta har förknippat med det, så tänkte jag, man vrider åt andra hållet och säger, det blir alltid som man tänkt sig, hur kommer folk reagera då? Och det visade sig att många gillade den där titeln. Den får en som sagt att liksom undra lite, och det var det jag ville. Mm. Så det är en bok om mental träning, om våra förväntningar och hur mycket de styr oss. Jag tänker den här titeln som du har fått, årets talare, det är ju ganska mäktigt. Numera bor jag i Stockholm, det ser vi på klädstilen också. Jag har bott här i 12 veckor nu. Jag håller på att öva på stockholmska också. Så fort jag går in i en butik nere vid Stureplan så kör jag så här. Hej! Ja, det blir bättre. Men då bodde jag i Göteborg i alla fall då. Så ska jag åka upp till Stockholm och vara förra. Kommer in i en aula, jag ska prata till 200 lärare. Lärares kick-offer efter sommarlovet. Tror du det är drag på dem? Min fru är lärare bara, Så står jag och fixar med datorn där borta då. Och så kommer den här nya rektorn upp. Hon ska presentera mig. Men när hon ser mig, hon är helt förstörd. Hon är knäckt. Hon bara, va? Är det du som ska hålla föredraget för oss här på förmiddag? Och jag bara, ja, jag tror det. Konstigt. Du är inte känd. Jag bara, va? Ja, vi hade bokat en kändis. Ja, ja, nu är det här i alla fall. Och så går hon då och jag bara, känns inte bra. Sen kommer hon tillbaka efter en stund och säger, nu har jag läst på om dig Olof och kollat runt lite, ingen känner till dig som sagt. Det här kan bli tufft, det är en tuff grupp, högutbildad, hört det mesta, vill ha en kändis. Jag får nog snacka upp dig innan. Göm dig bakom skynket. Kan ni se en aula med en ridå framför sig sådär? Jag får inte ens visa mig för den här gruppen alltså innan jag har uppsnackat. Så jag gör mig bakom skynket om man lyder order. Väntar bra länge, alltså 20 minuter. Sen kommer den här nya rektorn upp på scenen. Och alla här vet hur det är att vara ny på jobbet. Det kan vara lite darrigt i början. När man känner så här, när man kommer till jobbet så känner man så här. Jag har inte sjabblat till det än va? Utan man känner att allting ligger framför en. Hon kommer upp på scenen, är inte van att stå på scen. Så hon börjar darra. Har en fusklapp, hittar inte fusklappen. Så hon går på plan B och så säger hon så här. Vi kör igång. Tyvärr kunde inte Paolo och Roberto komma. Där står jag bakom skynket. Uppsnackad och klar. Men man är optimist, jag tänkte, ja, ja, men det kan inte bli värde i alla fall. Jo då, det kan alltid. Hon fortsätter. Men vi ringde runt. Och till slut, vi fick tag i en kille. Olof, nu kan du komma fram. Och vad är det som du har? Vad är det som du ger dina lyssnare som har gett dig den titeln? Det får man ju fråga de som är och lyssnar förstås. Men det jag har fått ibland höra, att, och det är tre ord som jag jobbar mycket med när jag är ute. Det ena är att jag vill att det ska vara roligt. Jag vill att det ska vara inspirerande. Alltså att man får energi. Och att det ska vara lärorikt. I den ordningsföljden faktiskt. Roligt, inspirerande och lärorikt. Lämna med energi. Det här lärorikt då, det var det jag fokuserade på när jag var ny. Då var det mycket så att nu ska de få med sig mycket. Nu ska jag informera och utbilda. Och det blev liksom, det blev för torrt. Folk orkar liksom inte lyssna i längden. Så det här med roligt kommer allt eftersom. När man har stått mycket och pratat. Så det är de där sakerna jag tror att folk uppskattar och gillar också. Vad har du för drömmar? Jag drömmer om att bedriva verksamhet i New York. Okej. Okay. Ja, och det är inte bara en dröm utan det har gått från en dröm till ett mål. Mm. Så det ska vi göra. Jag och min fru ska delar av året då från och med nästa år ha verksamhet då i utlandet. Du har ju tagit ett steg och flyttat till Stockholm. Mm. Och blir nästa steg New York då? Ja, så bodde delar av året i New York och delar av året i Stockholm. Det låter väl som en drömtillvaro. Mm. Jag älskar USA, framförallt New York då. Det är det som är våran, det är möjligheternas stad. Mm. Och vad är din passion? Passionen är ju att alltså, påverka människor i positiv riktning. Det är faktiskt det är en drivkraft som... Jag vill nå många med det här budskapet. Och det är då jag gillar såna här dagar som vi är på idag och säljdagen i Malmö här.
det är mycket folk, alltså, då tycker jag det är roligt. Ibland hamnar jag ju på i fikarummet och det är 15 pers och på ett företag. Det är inte fyskam det heller, men om får jag välja så vill jag nog många. Hur stor skillnad kan mental träning göra för människor om man inte är idrottare och så där? Man kanske har hört begreppet mest. Ja, mental träning kan göra stor skillnad, vågar jag påstå. Allt som inte är fysisk träning är ju mental träning egentligen. Och mental träning innefattar ju våra tankar, våra känslor, våra bilder. Så att alla tränar vi ju mentalt på olika sätt. Det är bara frågan om det blir som jag tänkt mig, vad har jag då tänkt mig? Vilket är en frågeställning jag jobbar med. Kan jag träna upp den förmågan? Till exempel så berättade jag på föredraget idag att det är inte att du har mycket att göra som stressar dig. Det är tankarna på allt du har att göra. Det är inte att ha mycket att göra, det är tankarna på allt jag har att göra som stressar mig. Där kommer mental träning in i bilden. Som en stresshanteringsmetod till exempel. Men också som en metod för att kunna kanske släppa vissa saker som går och stör mig och gå vidare. Det går att applicera på så många olika områden. Mental träning för mig är liksom allt som inte är fysiskt. Så om jag ska börja, om jag aldrig har gjort det här förut eller inte tror mig har gjort det. Var börjar jag? Det är ganska lätt egentligen, för det man kan börja med är ju, så som jag började i alla fall, jag införskaffade en CD med Lars-Erik Unestål. Lars-Erik Unestål är ju han är ju en gigant i den här branschen och han har jobbat på det många, många år. Och Unestål skapade sådana här steg för steg träningsprogram för mental träning. Och man behöver inte förstå det, men man behöver inte kunna det, utan man bara ligger och lyssnar på de här programmen och lär sig slappna av till exempel. Och man får suggestioner där man börjar skapa bilder av sig själv, bilder av framtiden. Så det är ett ganska lätt första steg egentligen, om man har liksom klassisk mental träning så är det inhandla som CD med Unestål. Och de där finns till exempel på apoteket, men det finns också på webben och lätt att få tag i. Vill man annars gå in rent praktiskt så kan man ju hitta träningstillfällen i en vanlig dag. Till exempel om någon, du sitter på bussen och så blir du störd av någonting. Du kan inte läsa din bok för att någon stör dig. Det kan bli ett typiskt träningstillfälle. Hur ska jag tänka då? Då har man tre alternativ. Alternativ ett är ju att säga till. Alltså det kan vara bra mental träning ibland, att man vågar säga ifrån när man inte är nöjd. Det är det ena då. Det andra är ju att sitta där och reta upp sig, men inte säga till. Det är ju det sämsta alternativet. Mm. Och alternativ tre är ju att se det här som ett träningstillfälle och lära sig släppa det. Så man brukar säga, säg det eller släpp det. Okay. Säg det eller glöm det. Och det är en ganska bra devis tycker jag. För det sämsta alternativet är ju att reta sig och inte göra något åt det. Och när man lär sig att det finns tre alternativ. Säg till, säg inte till men reta dig, eller släpp det. Då kan man välja mellan de här tre alternativen och ha lite kul med det här. Och märker du liksom att jag blev inte störd den här gången, då har du utvecklats i din mentala träning. Så mental träning är lätt, det är enkelt, det är roligt, man kan sätta in det i vilka situationer som helst. Men man kan också välja att träna klassiskt med de här CD-skivorna. Har du någon ny bok på gång? En ny bok kommer till bokmässan 2012. Oj! Om några månader. Härligt! Vill du säga någonting om det? Den bygger vidare på det här resonemanget som jag hade i första boken och det blir alltid som man tänkt sig. Men där jag introducerar en metod som jag kallar för MPL, alltså mental problemlösning. Hur gör jag när jag hamnar i situationer som där det lätt låser sig? Hur kan jag luckra upp de här hindren? Det låter spännande. Det ser vi ju fram emot. Tack så mycket för att jag fick intervjua dig. Tack så mycket. Tack.